Imorgon har vi vår årliga galamiddag. De vill att vi kommer att passa ungarna igen imorgon kväll. Vi får 100 spänn för det. Nej, inte imorgon. Emil är 5A frågan om vi ska ses imorgon kväll. Det är otroligt. Som en dejt. Ja, ungefär. Han ska kunna ta med några kompisar. Sam kan ta med några också, om ni fattar. Ah, wow, jag tror jag dör. Men barnvaktköret då? Vi har ju lovat att ta hand om ungarna. Hej, kolla mig! Vi har inte tid med dina barnsligheter. Vi står faktiskt och snackar om vårt jobb. Ni har väl ingen jobb? Har vi ju. Vi har barnvaktsjobb. Och vi får betalt för det. Sitta barnvakt? Visst. Världens lättaste jobb. Ni skulle inte klara det. Aldrig i livet. Typiskt tjejjobb. Allt man behöver göra är att sitta och glo på några ungar. Käka lite chips och få stå alla för det. Gör det själva då, om ni är så himla bra. Va? Ni kan ta vårt jobb imorgon kväll. Ha! Ja, gärna för mig. Ni kommer att bli av med alla era barnvaktsjobb när folk får hur bra vi killar är. Ja! 100 spänn bara för att passa på unga några timmar. Vad säger du om det, va? Det är tjejjobb. Det är vad Jerry säger om sånt. Vilka små fjollor. Jag förbjuder dig att någonsin hålla på med sånt flicktrams. Nej, men hejsan. Vad trevligt att se dig. God dag. Vi talade om dig just på idrottsföreningens möte idag. Vi funderar på att utse dig till hedersmedlem faktiskt. Jag har alltid sagt att just du är den som gjort föreningen till vad den är idag. Tackar. Förresten, imorgon har vi vår årliga galamiddag. Är ni Erik, Frank och Thomas? Ja, Linda sa att ni skulle kunna ta hand om mina små barn då. Barn, vad trevligt. Min grabb Jerry hjälper förstås också gärna till. Han älskar små barn. Ursäkta. Ursäkta mig, mina herrar. Vet någon av herrarna var jag bor? Nej, inte vill vi veta det heller. Ge dig av, din byfåle. Sömn. Hej, byte. Får jag höra minsta klagomål så blir det syn om er. Veklingar, ni ska lyckas. Förstått? Det finns både chips och läsk ute i köket, om ni blir sugna. Hoppsan, här går det tydligen hett till med en gång, det vill jag lova. Förlåt. Det är ingen fara. Men ni kan ju ta lite lugnt med möblerna. Inga problem. Hej då, ungar. Var riktigt snälla nu. Kämpa de jävlar! Sluta lipa! Det är ingen idé. De har ju inte ens vad de säger. TV! Alla ungar gillar att kolla på TV. Jag vet, glass! Ungar älskar ju glass. Vad var det jag sa? Det här är ingen match. Ha! Det här ordnar farbror Frank. Fattar ni nu då? Ett typiskt tjejjobb. Käka lite chips, gå på TV, gör mycket glass. Och sen, vad man tar för det? Hallå! Sluta nu! Stopp! Äckligt! Kom hit, lilla skitunge! Det brukar bli så där när han äter för mycket glas. Lugna dig, Frank! Tänk på gymnastikläraren! Vi måste klara det här, Frank! Vilken tur för oss att det är så lätt att lura killarna. Och vilken otrolig tur att vi slapp de där monsterungarna. Ja, och vilka jobbiga föräldrar. En brödsmula på golvet och de får frispel. Stopp! Stanna! Jag är Stålmannen! Men lägg av nu! Nej! Släpp den! Jag menar, håll i! Snyggt jobbat! Vilken röta! Nej!
väl inte på sig själva? Jerry, få öppna. Pappa! Jag vill försäkra mig om att operation Gökungar fortskrider som planerat. Det går jättebra, pappa. Ungarna, de är väldigt känsliga. Allan sa att de kan bli rädda om de träffar främmande vuxna. Jag förstår. Och om de blir rädda så kan de inte sova. Och då får Allan inte heller sova. Och då blir Allan på dåligt humör. Då ska jag inte störa då. Ta det här. Ni kanske behöver köpa något till bebisarna. Som glass eller så. Men pengarna ska... redovisa sen. Kom ihåg det. Kolla vad jag fick! Perfekt! Det räcker till en ny vas. De finns nere i affären. Nej, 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 nej! Konstigt ställe att träffas på. Gympasalen. De har börjat svart och tränat. Emil har ju så snygga muskler. Undrar hur det går för proffsbarnvakterna. Jag tycker nästan synd om dem. Jag tycker mer synd om ungarna. Hur äckliga de är så borde ingen behöva vara en hel kväll med Frank. Vi måste städa upp här nu. De kan komma när som helst. Vi fixar det aldrig. Vi får ringa tjejerna. Det kan inte hjälpas. Det är antingen det eller medicinbollstöden. Hallå? Hallå? Vem är det? Men strunt i det. Vi måste dra nu. Hejsan, gentlemän. Efter noggrann navigation efter stjärnorna har jag kommit fram till att jag inte vet var jag är. Är detta mitt hem? Jag är apmannen! Låt mig se. Vi har 5 kubikdecimeter, 50 grader H2 i kombination med en katalysator av utspänningsminskande karaktär. Och så cylindrens diameter gånger pi delat med 2. Antalet dun per rymdenhet avhängigt av det tryck som uppstår parallellt i själva kudden. Vi kanske klarar oss. Nu har väntat här i 2 timmar. Är de inte klara snart? Och han stinker. Cool att ni kommer kolla oss där. Vår coach säger att det är alltså det är kul att tjejer kommer och kolla. Visst, men vad tycker du ska göra nu? Coachen säger att vi ska gå hem och sova nu. Vi ska träna imorgon klockan 7. Vilken svettlukt. Helt för mycket. Dö. Cool att ni kommer och kolla och så. Tror ni jag var intresserad? Men håll käften nu. Nu kommer de. Bort. Bra va? Vad är det som luktar? De blir säkert asförbannade om vi inte byter blöjor på ungen. Jerry får göra det. Det är hans pappas fel att vi hamnar här. Det var ju eran idé. Det var inte mitt fel att... Fantastiskt! Men titta! Allting är så rent! När Linda och hennes vänner har varit här brukar det se ut som ett bombnedslag. Och Jerrys pappa sa att ni ställer upp helt gratis. Men inte ska ni behöva gå lottlösa härifrån, inte. Nej, vi har engagerat oss i ett planteringsprojekt på Adromshemmets tråkiga tomt. Ni behöver bara gräva groparna.
Vi intygar härmed att innehavaren av detta certifikat har skänkt ett träd och deltagit i planteringsarbetet i hemmets trädgård. Härligt! Det är en stor ära för mig att få hälsa en ny hedersmedlem välkommen, vår ärade gymnastiklärare! Allt är redo att hjälpa små barn och våra gamla. De till och med snodde vårt jobb, Osis. Ja, men inte för oss. Jerry, alldeles strax ska du dö! Jag ska flå dig långsamt! Gräv på nu, annars kommer vi för sent till barnvaktsjobbet.